Linnéuniversitetet i Kalmar ger vanligtvis en distanskurs om föregående års Nobelpristagare i litteratur. Men eftersom Svenska Akademins kris har lett till att inget Nobelpris delades ut i fjol ger universitetet istället en kurs som ska fokusera på akademins kris och institutionens betydelse både historiskt och för samtiden. Om man är nyfiken på att förstå mer om turerna kring Svenska Akademin så kan den ge fördjupad förståelse och kanske också svar på sådant som har diskuterats men som man själv kanske inte är så insatt i, säger kursansvariga universitetslektorn Pia Posti till Sveriges Radios Kulturnytt. Akademins kris utlöstes när 18 kvinnor vittnade i Dagens Nyheter om hur de utsatts för sexuella trakasserier och övergrepp av den så kallade kulturprofilen, med nära band till Svenska Akademin. Kursen heter Nobelpriset, Svenska Akademin och kvinnorna och ger 7,5 högskolepoäng med kursstart den 10 juni.